Tja, välkommen till Hjälby kök. Sven här. Idag har jag tänkt göra den godaste vita kebabsåsen. Ja, ni vet, vitlökssåsen. Så tänkte jag göra röd kebabsås, den här medelstarka som är lite varm. Jag vill börja med att hälsa alla gamla och nya tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag och idag har jag tänkt göra kebabsås. Ja, det finns ju vit och röd. Den ena är vitlök, den andra är röd lite starkare. Den kan man själv styra. Styrkan hur mycket man vill ha, men jag tänker göra det medel. Jag tänkte börja med att röra ihop den vita kallesåsen, vitlökssåsen, för den ska sedan stå i kylen, gärna ett par timmar. Gräddfil. Ja, det går bra med filmjölk också om man har det hemma, men då blir den lite tunnare, men det gör ju inget. Cirka 2 deciliter. Crème fraîche. Ja, man kan ta den tunnare om man känner för det. Men nu hade jag den tjocka 34% jag hemma. Det funkar lika bra. Det ska vara 1 deciliter. Hellmans mayo. Ja, mått och sånt kommer stå ner i beskrivningen exakt hur mycket jag haft av allt. Och en vitlöksklyfta ska då pressas i. Chilisås. Cirka en halv matsked. Det har vi där. Och sen har vi då Fanta. Den gör väldigt stor nytta här. Det är väldigt viktigt i det som gör att den blir världens godaste. Det är magisk god vit kebabsås. Den godaste kebabsåsen kan man ju säga. Det går jättebra att använda utspädd apelsinjuice. Inte koncentrerad, men apelsinjuice. Och lite cayennepeppar. Man kan ta sambaloic istället om man känner för det. Men knappt ett kryddmått av cayennen. Och så blandar vi samman. Och lite salt i. Och nu är det dags att smaka av såsen. Och den är jättegod. Men där har vi den. Den vita kebabsåsen med Fanta i. Den godaste. Nu är det dags att göra den röda såsen, den lite starkare. Medel kallar jag den för efter min styrka. Nu behöver vi spisen till det här. På med plattan, jag sätter på den väldigt lågt till att börja med. En burk mutti polpa krossade tomater. Den funkar bäst tycker jag. Jag tycker den är godast. Och sen finns det alltid lite kvar, så vi häller i en liten skvätt vatten. Så man får med allt. Lökpulver. En matsked noga räknat. Tomatpuré. 2 matskedar. Ska vi ha i en kött
buljongstärning. Mald svartpeppar ska det vara i såsen. Strösocker, en rejäl nypa. Sockret kommer att göra att då tomaten lyfts till nya höjder. En halv tesked spiskummin. Och sen ska vi en tesked sambal oek. Och så blandar vi runt. Nu ska vi låta det här stå och småkoka och puttra i 20 minuter på spisen innan det är klart. Kan tänkas att vi måste ta i lite vatten. Jag tar i en halv burk vatten till. Och nu låter vi den stå och puttra i 20 minuter såsen. Med lock på lägsta temperatur så att det bara sjuder lite grann. Nu har såsen stått och puttrat i nästan en halvtimme. Dags att släcka plattan. Och då ska vi ta och smaka av den. Nu är den jättevarm. Vi får blåsa på den lite grann. Jajamän. Ja, medelstark. Kanske till stark. Men här har vi det. Den röda kebabsåsen. Ja, det finns ju mer kvar i grytan. Men den här kan ju ätas både varm som kall och ljummig. Ja, men då är såserna klara. Både varm och kall sås. Vi börjar här med vit kebabsås. Sen har vi då röd stark kebabsås. Eller medelstark, hur man nu ser det. Den godaste vita kebabsåsen. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag har inspirerat er att göra världens godaste, eller den godaste kebabsåsen och den starka kebabsåsen. Ja, ni kan ju själv räkna ut vad jag ska äta härnäst. Får ni ha det. Tja!